Pumpa, ja, ska man inte göra för det kommer in jättemycket bakterier i luft. Hej Ella. Hej Lycke. Nej, är det Lycke? Nej. Det är det inte alls, jag bara skojar. Vem är du? Att man så drar upp och ner så. Vem är Katrin? Om du säger varifrån jag skulle ha minst dig så kanske det ringer en klocka. Känner du Ron? Nej. Stress, näspiercing noll. Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du själv? Jag har asstress för den här jävla näspiercingen alltså. Oh my god, vilken mascara använder du? Jag ska tack för att du minns mig, det är klart. Teleskopik. Det gör inte så ont. Nej, men jag är så jävla stressad alltså. Och så använder Milx. Håll sina fransar upp hela dagen. Ja, det skulle jag säga till mig. Vänta, jag är för att fokusera nu. Men så. Mamma gjorde näspiercing för ett tag sedan. Gjorde inte ont. Läkte på riktigt på några dagar. Men gud, vad gör du idag? Jag kanske ska till skolan, men jag vet inte. Fan vad dåligt det blev. Vet du, jag ska fixa det som är. Hur gammal är du? Jag går i nian. Använder du bara milkstick? För det mesta, ja. Ibland använder jag Kajas också. Kajas bronzer. Eller palett. Classic palett. Jag har den där ju. Du har mascara i ögat, jag vet. Mina fransar blir jättedåliga, jag får stress. Alltså de blir jätteklumpiga. Skojar du med mig, jag ville dö. Alltså jag blir mer så här att jag bara, så typ. Var det inte du som hade en katt som följde efter dig överallt? Jo, hon sitter här. Har vi piercing. Jag gjorde Helix i söndags. Har det varit i Järup någon gång? Ja, det har jag. Jag skulle väl säga att navelpiercing gjorde 5 av 10 typ. Vilken rouge? Milx. I work. Som ni ser är det en jävligt stor klump där. Känner du någon där? Jag har varit vän med en tjej som bor där. Har du Milx blush? Vilken färg? Work. Kan du visa smycket på din navelpiercing? Ja, det kan jag. Dock, bly eller ökar jag? Jag måste bara köra på fransfan först. För att mina fransar har lagt sig as dåligt.
Nej, jag har... Jag vet inte om jag ser typ inte här. Men mamma. Gammal variant tror jag. Vänta. Ja, jag vet. Ja, jag har en lite äldre. Eller Katrin. Ella. Vad heter du nu? Jag heter Ella. Precis. Vänta. Alltså, det är liksom... Jag vet inte om man ser, men det är som kristaller typ. Varför syngde du din live när du hade live? För, alltså när? Hur gammal är du? Jag går i nian. Där, vad fin du är. Så fint hår också. Tack så jättemycket. Hur länge tänkte du ha live? Jag vet faktiskt inte riktigt. Så länge jag känner för. Alltså jag är typ på live hemma här idag och jag vet inte varför. Mamma. När hade du... När du typ sminkade för skolan och hade ditt lock jag har. Antagligen var det för att jag så här... vad heter det?